Uppgift nummer 19. Bestäm det minsta värdet till funktionen. Har vi a där? F av x är lika med x upphöjt till 4, så det är med 4x upphöjt till 2. Så f prim x behöver vi. Så har vi 4x upphöjt till 3, så det är med 8x. Och det behöver vi också f bis x är lika med 12x, så det är med 8. Nu ska vi hitta den. F prim x är lika med 0. Så har vi 4x upphöjt till 3 som är med 8x är lika med 0. Då har vi 4x som är gemensam faktor. Så har vi x upphöjt till 2 som är med 2 är lika med 0. Så har vi x1 är lika med 0. Och den andra har vi x upphöjt till 2 som är med 2 är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 2. Så x är lika med positiv negativ root är 2. Så x sub 2 är roten ur 2. X sub 3 är roten ur, negativ roten ur 3. Vad skulle minsta värdet? Så vi ska titta på minsta värdet. Aha, det behöver vi inte egentligen den här. Jag ska ta bort den. Okej, vi behöver göra f av 0. Då är det 0. F av roten ur 2. Då har vi roten ur 2. Upphöjt till 4. Är lika med. Anne minus. Subtraher med 4. Multiplicerar med roten ur 2. Upphöjt till 2. Och den här. Som ni ser. Då har vi. Egentligen, man kan göra så här. 2 upphöjt till en halv upphöjt till 4. Så det är med 4 multiplicerat 2 upphöjt till en halv upphöjt till 2. Som ni ser, 4 dividerar med 2 så blir 2 upphöjt till 2. Den multiplicerar med den är 2. Så det är med 2, 4 multiplicerar med 2 upphöjt till 1 om ni vill visa det. Så har vi 4 minus 8. Så har vi negativ 4. F av negativ roten ur 2. Så har vi exakt samma där. Jag skriver så här. Negativ 2. Negativ 2. Upphöjt till en halv. Upphöjt till 4. Så det är 4. Och det blir så här med negativ 2 upphöjt till en halv upphöjt till 2. Så den här också är 4. Så det är med 8. Så har vi negativ 4 också. Så vår minsta värdet är minsta värde. Är lika med negativ 4. Vill ni se hur det ser ut så sätter ni graf. Så får jag draw där. Ser ut sådär. Så om jag har g-sol där. Min. Så får jag negativ 4 där. Och sen negativ 4 också där. Så det är därför att vi har fått negativ 4 som är minsta värde. Vi tar b. Så har vi behöver bara f. Prim x, så har vi 4x upphöjt till 3, dividerar med 4, och därmed 3x upphöjt till 2. Den här blir 1, så har vi f prim x är lika med x upphöjt till 3, och därmed 3x upphöjt till 2. Och f prim x skulle vara lika med 0, så har vi x upphöjt till 3, och därmed 3x är lika med 0. Då har vi x upphöjt till 2, förlåt. Så har vi x upphöjt till 2 som är gemensam faktor. Det finns x upphöjt till 2 där och det finns x upphöjt till 2 där. Så har vi x som är kvar där plus 3 är lika med 0. Då har vi x av 1 är lika med 0. Och den andra x plus 3 är lika med 0. Så har vi x sub 2 är lika med negativ 3. Så testar vi de två. Så f av 0, det är 0 därför att det finns x på andra. F av negativ 3
är lika med negativ 3 upphöjt till 4 dividerat med 4 delat med negativ 3 upphöjt till 3. Och det är lika med, har vi positiv 3 upphöjt till 4, 3, 9, 27, 81, 81 fjärdedelar. Och sen vi har negativ 27 där. Om vi förlänger det här med 4, med 4, så har vi 81, så det här med 8, 108. Så fjärdedelar, så har vi 108, vi har negativ där. Har vi 7, sen 10 minus 8 är 27. Negativ 27 fjärdedelar, f av negativ 3. Så minsta värde är lika med, eller man ska ha, okej. Negativ 27 fjärdedelar.